45 sekunder. Trettio sekunder. Femton sekunder. Då är startbilen i rörelse. Det är klart för startlopp 9. Filip Björk, studentlopp. Och det är 100 meter kvar till start. Startbilen har lämnat fältet, öppnar bra, det gör två Glorious Rain, det gör även nummer 3 Princess Kloster. In mot den första svängen, 2 Glorious Rain, 3 Princess Kloster, längre ut 4 Amorcer Levallo. Strax ur den första svängen, det är 2 Glorious Rain som har försvarat ledningen. Har 4 Amosel och Vallo utvändigt. I tredje spår finns nummer 7 Brandsbys jukebox. 500 meter. Kilometertiden är 09,8 för 2 Glorious Rain som leder med 2 var kvar till mål. Här kommer via tredje spår 7 Brandsbys jukebox som fortsätter hela vägen fram till täten. Så längre ner i fjärde invändigt nummer 1 Fire Piston. Tredje ytter för 10 Lorenz Flevo som framför sig har 9 Kilimanjaro. Där finns längre ner nu på gång via tredje nummer 8 Donizetti. Som får svar av 9 Kilimanjaro. Vi har varvat på 12,8. Här kommer 9 Kilimanjaro fram till ledande nummer 6 Brandsbys jukebox. Ner i andra utvändigt då nummer 8 Donizetti. Som nu får dödspositionen då 9 Kilimanjaro med mindre än 1500 meter till mål har tagit över täten. Längre ner så vart det kort galopp för 11 Infinitus. I andra spår 5 Reddington, sist i andra spår 6 Shapes. Nummer 9 Kilimanjaro i ledningen upp till passeringen 1500 meter, kilometer 14,0. Har utvändigt nummer 8 Donizetti. Andra utvändigt 4 Amosel Levallo, ryggledaren 7 Brandsbys jukebox. Tredje ytter för 10 Lorenz Flevo, 3 på innen 2 Glorious Rain. Där finns i andra spår som 4 nummer 5 Reddington, 6 Shapes i andra spår på innen 3 Princess Kloster. Ut på den sista långsidan, 9 Kilimanjaro i ledningen, 8 Donizetti utvändigt. Nu kommer via tredje nummer 5 Reddington. Upp till 2000 meter på 14,3 strax in i slutsvängen, 9 Kilimanjaro leder. 8 Donizetti uppvaktar på utsidan i andra utvändigt nummer 4 Amorcer Levallo. Där finns i tredje ytter 10 Lorenz Flevo. In i slutsvängen 9 Kilimanjaro, 8 Donizetti jämtsides här med 300 meter kvar till mål. Där bakom 4 Amosel Levallo på innen 7 Brandsbys jukebox. Grepp kopplat för nummer 8 Donizetti som har tagit över när vi är inne för upplopp. 8 Donizetti, 4 Amosel Levallo provar att komma närmare en bit ut i banan mellan nästa 10 Lorenz Flevo. 8 Donizetti, 4 Amosel Levallo närmar sig, men det är 8 Donizetti.